Hejsan och hjärtligt välkomna till Göteborg och Hisingen Arena där svenska mästarna Häcken ska ta emot mesta Champions League-mästarna Lyon här i den första matchen i säsongens Champions League. Häcken som vann sitt första SM-guld förra hösten har visat fin form här i helgen när de besegrade Rosengård med 2-0. Motståndet Lyon, de detroniserades ju i franska ligan förra säsongen efter att ha slutat tvåa. Men de kommer med en ny tränare den här säsongen. Sonia Bompastor, den gamla storspelaren, har fått uppdraget att leda Lyon tillbaka till toppen av europeisk damfotboll. Och det börjar här, första steget i Göteborg. Ja, det regnar här i Göteborg dessvärre och hoppas att det inte har skrämt bort publiken. Det var ju sagt att det var många biljetter sålda, över 3200 var senaste rapporten. Och vi får hoppas att läktarna fylls på här nu de sista minuterna inför den här matchen. Vi befinner oss i grupp D. Och här återfinns även Bayern München och Benfica. De två spelar senare ikväll klockan 21.00. Matchen också såklart är intressant och som ni kan se här på Dessons YouTube-kanal. Här ser vi de bägge lagen. Häcken här till vänster. Kort hälsning där med Lyon. Alldeles strax så kommer också spelarna att göra entré här. Just nu inte över 3000 åskådare skulle jag gissa, men ni ser att läktarna fylls på här. För att se detta Häcken göra sitt femte framträdande i Champions League och sin tredje raka säsong i Champions League. Ja, det är välkommet att gruppspelet är tillbaka i Champions League. Vi har 6 gruppspelsmatcher att se fram emot. Det är 4 grupper med 4 lag i varje grupp och ettan och tvåan kommer att avancera vidare till kvartsfinal. Champions League som börjar ikväll och sista gruppspelsmatchen är veckan innan jul. Sen är det uppehåll innan kvartsfinalerna nästa år. Häcken som tog sig hit via ett dubbelmöte med Vålerenga. 6-3 vann de det dubbelmöte med. Medan Lyon tvingades till kval mot Levante. Det blev en jämnare historia även om Lyon vann till slut med 4-2. Och det är nära matchstart nu. Vi är 5 minuter därifrån. Vi kan ju visa laguppställningarna senare, men vi kan prata lite om dem. Vi kan konstatera att Lyon, de kommer utan Emma Holmgren. Svenskan återfinns dock på bänken. De har skador i Majri som har en knäskada. Och så Renard inte heller med i matchtruppen. Det är ett avbräck där på backpositionen för Lyon. Därför har Amandine Henry fått flytta ner på mittbackspositionen. För Häckens del så är det exakt samma elva som i mötet med Rosengård här i helgen. Och nu kommer ni få vara med om någonting ni inte upplevt tidigare. Nya Champions League-hymnen som är komponerad och spelas för första gången. Spelarna är inne på planen, Häcken och Lyon. De svenska mästarinnorna som absolut inte går in här som några favoriter.
utan riktiga underdogs, men får försöka utmana om andra platsen i den här gruppen. Det är mäktiga bilder det här, och här har vi laguppställningarna för BK Häcken som alltså inte gör några förändringar jämfört med senaste matchen. Titta då lite extra såklart på Stina Blackstenius som var med och gjorde mål mot Rosengård och toppar skytteligan i damansvenskan. Målskytte även i senaste matchen var Johanna Kaneryd. Lagkaptenerna för de bägge lagen, de bägge målvakterna. Jennifer Falk och Christiane Endler, och här har vi domaren Lorraine Watson. Från Skottland, hon gör sin 17:e Champions League-match i karriären och har dömt Lyon en gång tidigare. Då blev det 4-0 mot Jöring 2019. Laguppställningen då för Lyon, och de gör tre förändringar jämfört med senaste ligamatchen. Signe Bron går in i anfallspositionen, Egurola går in på centralt mittfält och Selma Basha går in på vänsterbacken. Häcken i nya tröjor. Premiär för dem här ikväll. Och Lyon i de vita. Stina Blackstenius lite nervös här inför matchen. Det var den känslan jag fick när vi fick ett samtal med henne. Men kanske att nervositeten släpper här strax. Signe Bron från Randers i Danmark är den som ska sparka igång den här matchen. Hon som bara startat en match i ligan. Häcken som kommer med 13 raka matcher utan förlust. Frågan är om de varit i bättre form. Har det funnits ett bättre läge att möta Lyon? Ny coach, ett par skador också. Och dessutom på hemmaplan inför stor publik. Hjärtligt välkomna till Champions League-säsongen 2021-2022. Buchanan med sin första insats. Här när Kurmark brottar ner en spelare, och det är en snabbslagen frispark. Kommer bakom Ökvist. Cascarino når inte bollen. Stenius. Nu är det Stine Larsen som springer för att sätta press, men hon avvaktar. Lyon som pratade om att de misstänkte att Häcken skulle sätta en hög press på dem, men vi får se om det faktiskt blir så eller om de blir lite mer avvaktande. Henri. Som inte hinner i fatt. Men Jennifer Falk kommer ut resolut. Mats Gren, tränaren för BK Häcken,
också Sonja Bompastor, 41 år, tidigare storspelare i både landslaget och i Lyon, det franska landslaget. Carpenter, en av världens snabbaste spelare. Och så kommer Larsen och bryter. Stine Larsen som kom här under sommaren. En väldigt snabb högerkant som Lyon har med Cascarino och Carpenter. Första hörna för Lyon. Det kommer slås av vänsterbacken Selma Bastra. Det är en snabbslagen sådan, men den tillåts inte så snabbt. Här. Jennifer Falk boxar. Sen ett misslyckat avslut. Kenisha Buchanan, olympisk mästare med Kanada i somras. Något vi alla känner till allt för väl. Kurmark försöker vara följsam här mot Gurola. Här är Larsen omkull, frispark för Häcken. Den där passningen är inte bra och det blir ett läge försök för en lobb, men Jennifer Falk klarar det. Ett bra försök ifrån Van de Donk, en tidigare Göteborgsspelaren. Göteborg som numera alltså kallas Häcken. Men det var fräckt och påpassligt, men Jennifer Falk visar varför hon är en toppmålvakt i Europa. Daniel Van de Donk. Lite speciella känslor för henne ändå att möta Häcken, hennes tidigare klubb om man säger så. Då kommer Ökvist. Ökvist lägger den här mot Kaneryd. Basha får undan, men här är Stine Larsen. Och lite missförstånd där. Egorola bjuder på den där. Här är Blackstenius, Kaneryd, Blackstenius. Mark får vända hem, men där var det också täckningen från Bron. Då kommer Kaneryd. Ja, det är bra spelat. Rubensson spelar in mot Blackstenius och den bollen går utanför. Stina Blackstenius var där inne och rörde om. Och nu är Lyon varnade. Cannon med en styrning som höll på att resultera i ett självmål. Elin Rubensson kommer slå den här. Stina Blackstenius finns vid den bortre halvan av straffområdet. Bollen kommer också mot henne. Och det är ett avslut som går en bit utanför också. Från Sigiotti. Förbi Blackstenius, men där var Sigiotti en dålig vinkel för henne. Kullberg väldigt snabb. Larsen. Larsen.
som får försvara men blir överspelad. Geil. Blackstenius, felvänd. Mot Henri. Henri. Snabba ben från Henri. Blackstenius ville ta ett snabbt inkast, då fanns det ingen boll där. Bron, men där är Gewitz i vägen. Hennes landsmaninna, de två som är danskor. Carpenter. Kastar in hål. Det är nedgjord och här kommer det komma en det blir ingen varning, men en frispark. Landslagsspelaren agerade väldigt mycket inhoppare förra säsongen. Hela 14 inhopp blev det i ligan för henne. Oh, det där är ett misstag. Det här är en bjudning. Van de Donk nu i läge. Hon spelar och där tar Lyon ledningen. Malar. Efter 10 minuters spel. Och så har de lagt upp en tröja här för att skicka en hälsning till skadade Majri. Majri som är allvarligt knäskadad. Och en fin gest utav Lyon, men såna där misstag har man inte råd med Häcken, inte på den här nivån. Man kan komma undan mer idag med svenskan, men på den här nivån så blir man straffad. Hon rankas som en av Europas absolut största talanger. Melvin Malar, som är 21 år. Kurmark direkt till Kaneryd. Vanlig miss där från Rubensson som annars är så säker i passningsspelet.
Högqvist. Sitjotti till Larsen. Larsen tittar upp för att se om Blackstenius fanns där uppe. Så är Mats Gren uppifrån sin bänkposition och coachar laget. För kvällen i kostym. Miss ifrån Ökvist. Nu kommer Ellie Carpenter och Jennifer Falk. Ja, Lyon förlorar inte ofta i Champions League, ska ni veta. 93 matcher, 78 segrar. 7 oavgjorda och endast 8 förluster. Kurmark kommer in väldigt sent. Här kommer en frispark. Kullberg bytt position, så Kullberg blir den högra av de två mittbackarna. Macario spelar vidare till Malar som kommer ur vinkel. Basha undan ifrån Kullberg upp till Millegail som hittar upp mot Blackstenius, men så kommer Henri in mellan och går framför. Tacklingen. Hittar Carpenter som gör en dragning till förbi Larsen, hittar Cascarino och Cascarino spelar. Där är Kullberg. Och så kommer Larsen. Och vad blir det där på väg till hörna? Det blir hörna. Jennifer Falk trodde det var inspark. Ja, det där gör de bra på högerkanten. Och här har Häcken lite problem. Jobbig start för Lotta Ökvist. Spelar omarkerad. Här är Blackstenius. Här är Rubensson. Frispark för Häcken. Ser vi hörnan igen? Ja, den bollen tog på domaren. Det var det som hände. Rensningen. Aj, Kurmark. Så där kan man inte agera. Här kommer Bron. Bron spelar vidare till Daniel van de Donk som inte skjuter. Larsen.
Lundqvist lägger den bara i djupled. Ja, nu är det nog så att i alla fall hälften av arenan är fullsatt. Den bortre långsidan är helt fullsatt. Och bakom ena målet där häckenklacken är, där är det också fullsatt. Tag på den. Rubensson mot Sigiotti och där är Blackstenius. Det där var ännu bättre. Och så fyller Larsen på i mitten. Stina Blackstenius. Julia Sigiotti och Larsen får det på sig. Ja, det var en bra chans för Häcken, men Larsen täcker den bollen som var på väg mot mål. Svårt att säga om den hade resulterat dock. Som tar den där bollen. Stina Blackstenius vill ha den i mitten och nu kommer Stina Blackstenius och så täckningen ifrån Buchanan. Ja, där visade Häcken vad de har på gång. Ja, det finns ändå tendenser. Men Stina Blackstenius måste vara väldigt klinisk när de får sina chanser, om Häcken ska få en chans att ta poäng här idag. Problem. Här kommer beslutet att det är inspark. Falk. Ja, det är små marginaler. Cascarino mot Ökvist. Först. Här, rätt vänd. Macario, hon skjuter och fallklarar. Katarina Macario. Brasilianskan som blev amerikanska och landslagsspelare. Väldigt uppmärksammat val när hon väl gjorde det. Tacka nej till hemlandet Brasilien. Flyttade till USA först som 12-åring. Malar jagas av Rubensson. Malar. Bollen går till hörna. Ja, Rubensson försökte täcka. Till slut är hon också sist på bollen.
sig upp för Buchanan. Bollen förbi Buchanan. Och så får inte Häcken undan i det första läget. Cascarino. Det blir till passning. Ja, ingen dålig passning i slutändan. City 80. Och direkt tre stycken Lyon-spelare på sig och blir neddragen. Ingen frispark. Märkligt nog. För Laboll säger domaren nu. En väldigt fin aktion av City 80 som vänder bort två stycken. Försöker göra en dragning där. Snurrfint. Stoppas av Buchanan. Evitt ställer sig i vägen för Macario. Situationen tycker jag var lite hårt dömt. Segrar. Lyon som är med för 14:e gången i den här turneringen. Och det här är det första mötet mellan klubbarna. Senast som Lyon mötte ett svenskt lag var 2013, då blev det 3-0 mot Rosengård. Snabbaste mittbackar har stora problem med att hinna ifatt Cascarino. Mats Gren kom ju inför förra året. Gör sin andra säsong i Häcken. Cascarino. Känsla i de där fötterna och tar sig också förbi. Förbi Sitjotti. Cascarino mot Malar. Malar mot Rubensson. Och Malar är snabb. Rubensson försöker täcka. Och gör det bra också. Rejält utav Rubensson. Rubensson som får stanna upp. Buchanan vinner i luften. Thank you.
missbedömer den där bollen och tappar ut den. Tackar Larsen för, som hittar Blackstenius. Tillbaks till Larsen. Det här är Kullberg bra på. Ja, det är så nära att den där bollen faktiskt kan gå fram till Kaneryd. Bra läst av Buchanan. Macario. Basha. Häcken har ju faktiskt varit i Champions League tidigare, det var vi inne på. De har åkt ut i 16-delsfinal, två år i rad. Då under namnet Göteborg såklart. Förra året åkte de ut mot Manchester City 1-5 i dubbelmöte. Bästa resultatet är två kvartsfinaler från 2012 och 2013. Samma bilder hos Damaris Egorola. Stina Blackstenius är ute hos Mats Gren nu och får lite direktiv. Fysiskt unikum, beskrev Tony Gustafsson henne som. Australiens svenska förbundskapten som tog ut Carpenter till OS. Tony Gustafsson som för övrigt är på plats för att se den här matchen. Behöver släppa bollen snabbt här. Gör inte det. Leon hinner samla sig. Nu sticker Ökvist på kanten. Kullberg försöker hitta henne. Inkast för Häcken. Som har ett bra skott. Hon testar därifrån. Christiane Endler. Ja, det måste till något extra för att ta sig förbi Christiane Endler. Där bollen styrde på en back och tappade fart. Endler är ju en av världens absolut bästa målvakter. 182 centimeter gör henne till en lång sådan. Bra räckvidd. Ganska sent i sin ungdom, först vid 15 års ålder. Basha som slår in den mot Bron.
Och nicken utanför och Gevic tar det säkra för det osäkra. Och här tycker Häckenspelen att det ska vara inspark. Häcken får försvara sig mot ännu en hörna. Det blir en låg sådan, den är bra. Det är en variant. Men Macario får inte igenom skottet. Nu är det Kaneryd mot Carpenter. Nu hinner Lyon samla sig. Snabbt hem med folk. Rubensson. Bollen upp mot Kullberg. Kullberg fortsätter jaga. Larsen bröstar den vidare. Stina Blackstenius igenom och ändå klarar det. Stina Blackstenius, du måste göra mål där om BK Häcken ska ha någon chans i en sån här match. Och mycket bra uppfattat utav Larsen som skickar den där bollen vidare. Hon gör ju mycket rätt där, Blackstenius. När målvakten kommer ut så är det ju helt rätt att försöka runda. Till Malar. Ingen frispark, spelet går vidare för Cigiotti. Slut. Katarina Macario. Lurigt skotten då för Falk. Då ser vi chansen igen för Stina Blackstenius. Hade hon bara fått bollen ännu mer i sidled så hade det nog varit 1-1. Ja, de får ännu en hörna. Femte hörna nu. Vi pratar om Häckens fina form med 13 raka matcher utan förlust i alla tävlingar. Lyon har 7 raka segrar. Ett väldigt bra facit det också. Kaneryd ensam här uppe mot Carpenter. Och Cascarino, kanske de två snabbaste spelarna i Lyon. Macario ska slå hörnan. Falk kommer ut och får sig en ordentlig tryckare. Och det där är frispark och det medicinska teamet i Häcken. De flyger upp från bänken och är beredda att springa in. Där var en rejäl smäll. Nu tillåts de också göra entré här.
Samtidigt så går flera av Häckens spelare ut mot bänken för att få lite vatten. Ja, Mats Gren vill kalla sina spelare till sig för att samtala. Ordentlig tryckare ifrån Buchanan som kommer med full kraft och full fart. Och på bänken så har Häcken Lisa Hall som reservmålvakt och hon är uppe och värmer nu. Det här är en spelare som bara måste spela vidare, skulle jag nästan säga, för har inte råd att tappa henne. Genomför de flera tester här på Falk. Lite otäckt med Jennifer Falk, för hon har ju haft så enorma skadeproblem tidigare i karriären. Var ju borta nästan hela 2017 med en hjärnskakning. Under de senaste två åren så har hon presterat väldigt bra. Som bygger nytt i år, det måste man ändå ta och säga. För de har ju blivit av med nästan en handfull av sina ordinarie spelare från förra säsongen. Fem givna spelare ute ur startelvan. Marochan har ju lämnat, Boadi lika så. Nikita Paris, Eugenie Lesomer och Karshawi. Så det är många som har lämnat och det var ju tongivande spelare. Men å andra sidan, Lyon tappade titeln förra säsongen efter 14 raka vunna titlar. Ligaguld alltså. Och bygger alltså nytt. Klart. Assisterande domaren stod rätt. Och den där tillbakapassningen är inte bra. Det är Kaneryd som utmanar Buchanan. Det är Kaneryd som går in. Spelar till Sidjotti. Bollen studsar fel. Och Larsen kan försöka suga in den här, men misslyckas. Cascarino. Kaneryd blir dragen i tröjan. Det ser inte domarteamet. Kaneryd springer nästan fram till domaren här. Sidjotti. Larsen. En boll som inte når henne. Basha.
Alar. Falk stannar inte den här gången, vågar inte gå ut. Ja, det är en bra passning in till Bron. Van de Donk. Sönder Malard den gången. Inlägget nickas undan utav Ökvist. Larsen skyndar ut mot Carpenter. Cascarino. Bra inlägg mot Malard. Hon kommer högst där uppe. Jättetalang. Verkligen imponerande det hon har presterat. Vi har nu bara minuter kvar av den här halvleken. 1-0 till Lyon. Melvin Malard, målskytten. Dragen i tröjan av Larsen. 2 minuters tilläggstid. Misslyckad boll ifrån Lyon, men de får en ny möjlighet direkt. Barca. Ökvist. Ökvist är där. Räddar den situationen. Men där är Carpenter. Bra läst av henne. Bra löst utav Lyon. Cascarino till Egurola. Och Kurmark bjuder på den där till Malard som skjuter. Lyckas inte pressa ner den. Kurmark bjuder på det där. Slutsekunderna. En boll som studsar rätt för Malard. Jennifer Falk med en jätteräddning. Och sen Bron får en ruggig träff upp i ribban. Och nu kommer hörnan. En variant. Van de Donk tillbaka ut hit. Nu ska det egentligen vara slut här. Domaren blåser av den första halvleken som slutar 1-0 till Lyon. Och det var en rättvis halvlek får man ändå ta och säga. Resultatet speglar hur det har sett ut. Det kunde ju faktiskt varit mer. Men vi minns ju såklart Stina Blackstenius fina chans i den första halvleken. Mål där, och då är det ju såklart en annan match. Men hade det varit 2-0 där i slutet av den första halvleken här då. Jag vet, tusan om Häcken hade kunnat ladda om, för det hade varit otroligt tungt. Jag ser Jennifer Falk får inte behandling, men lite
och ses till här på vägen av planen. Vi får verkligen hoppas att hon kan fortsätta spela. Jennifer Falk som är sist in i spelartunneln här. Jag talade med dem. De är det medicinska teamet där i Häcken på vägen av planen. Ja, halvtidsvila här. When I was growing up and there were certain periods where like maybe I didn't feel like I fitted in, the more I discovered London, the more I realised that there was a place for me. The further I went into the city, the more accepted I felt. There's a lot of communities and pockets of London that embrace the game in their own way. So yeah, makes me pretty proud to be a Londoner. I'm Lucy Monkman, I'm from South London and I play for Dulwich Hamlet FC. So before Dulwich Hamlet Women, we were a team called AFC Phoenix. Very, very much a grassroots football club. Won a couple of leagues, won a couple of cups. And we were kind of like, you know what, we feel like this team and this club should have better backing than it does. Parallel to this, Dulwich had just won their stadium back. And so we approached them and we were like, are you guys looking for a women's team? And just by chance, they were. And they were like, it's a real shame that we don't have a women's team. The club is over 120 years old, we really should. It's a complete change. And we were used to playing on like Clapham Common in front of like a couple of dogs and maybe someone's partner. I've been in goal a couple of times. We used to have mismatch kit. And we just like really just scraped by. So here now, it's like seeing the evolution of the club is just absolutely insane. My name is Katie Hui. I'm originally from Canada, but live in Hackney. And I am a football coach. I set up Hackney Laces because so many girls that lived on the estate behind my house in Hackney would come up to me and say, hey, do you know anywhere I could play? My club didn't have a girls set up. So after this happened more and more and more, I thought, okay, I'll set up a club. We set up on a patch in Hackney, and then two girls turned into six, and then six turned into 20. From that little patch in Hackney 10 years ago, we are now four clubs. We have more than 1,000 girls and women playing within our clubs. We deliberately act as a franchise because that support networking community is just so important to help us navigate barriers, but also collectively advocate for change. I'm JJ and I am from Northwest London. I'm a football referee and a football coach. Well, I support, I'm a referee, do you mind? When I first started refereeing, it was something that I kind of fell into by accident. And slowly, slowly, I started to understand it, started to like it. And next thing you know, I wanted to be a professional referee. I look up to Sian Messi because she has done the unthinkable. Like, she's literally reached the top. She's the only female referee in the Premier League, and she's broken a lot of
barriers. Like, she is a trailblazer. I look up to her and I wish one day I reach her levels. My name's Vic Akers and I'm from the borough of Islington. I was at Arsenal for roughly 35 years. When I first came to Arsenal, we developed a ladies' side. We managed to carry on through for a few years that we were pure amateurs. In fact, the girls actually paid to play at that point. There was amazing sort of camaraderie with the women's football. I thought if we could get underway and get a good side together, it would change the game. And I think it did. My name's Anna Patton, I'm from North London. I support Arsenal and I also play for Arsenal. Having more eyes on the game, it really just raises the platform for us. I think it does make it more challenging. There's going to be more scrutiny, but I think that's also a great challenge to rise to. I think it's amazing that there's going to be so many more of those top quality standard games out there for fans and maybe people who weren't fans before to be able to come watch these games and then see the quality that women footballers do have. My name's Kate Chapman. I'm from Bermondsey, South East London, and I support Millwall. Playing in the Champions League for me was unreal. That was my first year at Arsenal in 2007, my first season, and to win the quadruple there that year and be one of the first English teams to win, yeah, the Champions League was something special. And I remember at the end of the game in the final, obviously having the medal around my neck and I had my son sitting on my shoulders, which was, yeah, a moment I'll never forget. Having children, especially boys, for them, it's normal. I think they've lived in my career and they've lived in my life. You know, they get on the coach of all the girls to away games and they've come to World Cups and European Championships. And going and watching them and watch them train, they play and train with girls, which is great. You know, you see them all mixed. Girls playing football is normal to them. And for me, being their mum, I'm really proud of that. My name is Felicia Pennant. I'm from Clapham Junction in South West London. I'm the founder and editor-in-chief of Season Zine. What makes Football in London special to me is just the creativity in the scene and the fact that football intersects with so many different parts of culture off the pitch. What drove me to make Season Zine? There are a couple of different reasons. The first reason was just being obsessed with football. I guess being obsessed with fashion too and working in that space and meeting really brilliant creative people that were also into football. And there being just this kind of overarching stereotype of what a female football fan is. Women don't just like women's football, they like men's football too. And it, to be honest, you take out the gender, women like football. My name is Sadiq Khan. I'm from South London and I'm the Mayor of London. I think it's really important that we encourage big sponsors, those involved in business, to recognise the potential of women's football. I'm a firm believer in if you can't see it, you can't be it. One of the great things about women's football is the role models we have from London. I am really excited about the future of women's football in our city. Hey, are you watching? I am powerful. I am strong. I am able to be exactly who I am on any given day. And I'm able to stand in my truth no matter what. Now watch us move.
Ja, det är alldeles strax dags för den andra halvleken. Här ser vi Ada Hegerberg värmer upp. Hon har värmt upp ganska intensivt här i den här pausen. Och kanske att det är ett tecken på att hon strax ska komma in. Vi ska kanske låta det vara osagt, men det vore ju häftigt och härligt att få se henne tillbaka på planen igen. Ada Hegerberg som haft enorma skadeproblem. Hon har inte spelat sedan den 19 januari förra året. Så det är 20 månader sedan. Inga byten i halvtid, så vi får vänta på Hegerberg. Vi väntar på den andra halvleken som startar alldeles strax. Vi är lagen här på planen. Och Jennifer Falke får ta emot stora applåder på vägen till målet. Ja, det måste till en nästintill perfekt andra halvlek eller en stor portion tur om Häcken ska vinna den här matchen. Vi är igång med den andra halvleken. Och det kan bli en möjlighet direkt här nu för Lyon. Van de Dong försöker hitta fram med passningen. Här är Ökvist till Guy. Sidiotti. Guy. Blackstenius visar tydligt var hon vill ha bollen. Istället så är det Endler som tar hand om den. Christian Endler. Tysk pappa. Därav det tyska efternamnet. Hon är i allra högsta grad chilenska. Rubensson får nu jobba för att komma först på den där. Ut mot Carpenter, in i mitten finns Malar. Här kommer bollen in och det är ett jätteläge. Och så är det två Lyon-spelare som missar. Och kan nu Häcken utnyttja det? När Blackstenius får sin knuff av Henri. Ingen frispark. Upp med det, säger domaren. Som tycker att Blackstenius filmar. Helt uppenbart. Blackstenius ser förvånad ut. Faktiskt ganska uppriktigt sagt förvånad ut. Macario. Van de Donk vidare till Malar. Malar utmanar, hittar fram till Basha. Inlägget är bra och där är bollen undan Nikad och Givits, men bollen i målen då. 2-0 för Lyon. Som ger Häcken en mardrömstart på den här andra halvleken. Riktig mardrömstart. Det blir lite passivt och Gevits får inte undan den ordentligt. Där ska inte bollen gå rakt in i mitten. Amerikanskan Katarina Macario har gjort 2-0. Yeah.
Ja, det är alltid lite förvånande när ett lag släpper in ett tidigt mål i andra halvlek, tycker jag. Jag tycker liksom att här har båda lagen hunnit snacka ihop sig till andra halvlek och så kommer man ut väldigt laddade. Det första som händer är att man släpper in ett mål. Det kan ofta förvåna mig. Det här är dock inte nyckelmatchen för Häcken om de ska ta sig vidare i den här gruppen, utan nyckelmatcherna det är mot Benfica framför allt. Och den är jättestarkt gjort. Åh, vad bra utav Cascarino som tar sig in och spelar. Och Malare där och står på benen och skjuter på Tekanegevits. Ökvist undan. En liten passning till Larsen som görs ner. Det är frispark. Burop från hemmapubliken som tycker att det ska vara mer än bara en frispark. Här ser vi målet igen. Väldigt rörig situation. Kaneryd försöker sig på en tunnel, blir av med bollen till slut. Malar. Bra boll, Macario så nära att hitta fram till Bron. Signe Bron som lämnade de regerande mästarna PSG inför säsongen för att spela i Lyon. Gjorde 7 mål förra säsongen i ligasammanhang då. Och här är vi någon som är nöjd på jobbet. Sonja Bompastor. Domaren är där och ser till hur det gick med Ökvist. Det är okej. Fortsätter att regna här, men publiken gör sitt för att stötta Häcken. Hörnan går hela vägen in i mål och det är nu 3-0 när Buchanan är där. Ja, det är en riktig chockhalvlek här. Och Lyon är på god väg att säkra segern tidigt. Häcken står redan uppställda för att ta hand om avsparken. Om det inte är Larsen som ändå skickar in bollen i eget mål här. Buchanan ser inte ut att ta på sig målet. Det är ju högst olyckligt att hon skickar in den bollen, Stine Larsen.
Ja, nu måste Häcken göra någonting här, för nu börjar det rinna iväg och bli ganska stora siffror väldigt snabbt. Öqvist bryter. Ja, det ska bli intressant att höra vad Mats Gren säger efter den här matchen, om man tycker att hans lag spelade för naivt här och för offensivt. Det har vi sett hur svenska lag har gjort ibland mot de här stora giganterna. Här är det Stina Blackstenius som drar på sig frispark. Säga att målskytten fram till 0-2, Katarina Macario, hon fyllde faktiskt 22 år igår, så det är ju verkligen en fin present hon ger sig själv. Chippa fram den där. Malar. Spelar vidare, det är bra, till Basha. Och så kommer också Kaneryd och hjälper till i defensiven, men då är det en hörna. Ner vid bänken, och som ni ser så är det byte på gång. Belgiskan Cayman ska komma in. Hörna nu för Lyon. Cascarino skjuter i huvudet där på Rubensson som fortsätter spela. Här är Rubensson med bollen till och med. Klar i huvudet. Ja, reagerar väldigt sent där och flaggan stannar nere och det är fritt läge. Men då kommer flaggan upp till slut på bron. Yannis Cayman ska snart komma in. Och även kanske Ada Hegerberg. Allra främst Cayman som nu är redo nere vid sidlinjen. Bra utav Buchanan. Egerola blir av med bollen den gången. Rubensson försöker komma ikapp och gör det bra där, Rubensson. Hårt jobb ifrån henne. Och nu är det dags för byte och då är det dags att tacka Delphine Cascarino. Landskamper, 113 stycken till och med för Belgien. Har en lång karriär bakom sig. Har bland annat vunnit ligan borta i USA 2016. Cascarino är utbytt.
Zidiotti in till Kaneryd. Kaneryd avancerar, hittar så nära till Blackstenius. Någon frispark blir det inte. Larsen får jobba hem här, Carpenter med bollen. Undviker tacklingen två gånger om. Och här är Macario. Malar. Bra utav Egorola. Bollen nickas ner för Bron, men hon når inte fram. Istället Jennifer Falk. Så hon inte riktigt med på att bollen kommer tillbaka till henne. Det är inkast för Häcken, men domaren ska springa ut hit först och prata med Ökvist. Och så är det en rejäl satsning där Zidiotti får ont två gånger om. Först vid kapningen och sen så är det Kaneryd som åker sparken i bakhuvudet. Och nu kommer också avlåsningen. Aj, aj, aj. Ja, det går ju att se på den där situationen från två håll egentligen. Först att det ska vara frispark för att också Kaneryd blir ur balans och råkar sparka till Zidiotti lite grann i huvudet. Visst är tacklingen på bollen såklart, och sen händer det där. Det är otur. Det går nog inte att döma frispark där. Har skapat mängder med fasta situationer. Lyon. Basha. Låg boll igen. Och Ökvist täcker den. Australiskan Dylan Holmes ska komma in. Julia Zidiotti får då lämna. Och det här är Dylan Holmes debut i Champions League. Dylan Holmes som har en ganska intressant uppväxt. Är född i Brasilien men uppväxt i Kalifornien. Hon har vuxit upp i Peru och Chile. Det var först i 10 års ålder som hon flyttade hem till Australien. Har mest varit en bred spelare i Häcken den här säsongen. Det är
är bara Stina Blackstenius som pressar där uppe. Igorola. Holmes jobbar hem här. Bollen över Rubensson, ut på Malar. Så slår in mot Signe Bron. Och så styrs den utanför utav Gevits. Och nu är Lyon nära och gör ett byte. Ut med Malar, målskytten. Hon som gjorde 1-0. Och så kommer nummer 19, Laurent in. Emeline Laurent som är från Martinique kommer nu in. Som är tillbaka i Lyon efter utlåning. Hörna boxas undan utav Jennifer Falk. Macario får inte till inlägget. Taneryd blir ordentligt dragen i tröjan. Tycker man att domaren måste kunna se det den gången. Det gör inte domaren. Nio hörnor för Lyon nu medan Häcken bara skapat en enda. Geil, Holmes och här är Buchanan. De är väldigt lugn och säker med bollen. Där blir det bara inspark. Lisa Mijatovic kommer nu in. Och hon ersätter Mille Geil. Där får Häcken in en teknisk spelare på det centrala mittfältet. Kanske inte den mest hårdjobbande. Ska kunna skapa någonting här. Kom in och gjorde det bra också i senaste matchen mot Rosengård. Då hon alltså var inhoppare. Laurent sparkar bort bollen. Det där är ju... Ja, enligt regelboken är det faktiskt inte tillåtet helt enkelt. Här är Malar som alltså gjorde 1-0 och en fin hälsning också från Lyon till lagkamraten Marjorie som alltså är långtidsskadad. 2-0 genom Macario. Så 3-0 ett självmål av Larsen. Det blir frispark och det är Stina Blackstenius som gått omkull. Mm.
Nu ska vi se Rubensson som brukar slå bra frisparkar. Här finns en möjlig målchans. Rubensson slår in. Och då kommer flaggan upp för offside. Tillräckligt snabb den gången. Det är en tillres klack. Det är en ganska lång resa nerifrån södra Frankrike, Lyon, upp hit till västra Sverige och Göteborg. Basha. Ja, frustrerande match säkert för Johanna Kaneryd. Jo, hon får en frispark till slut. Jag tycker Häckenspelen att det där var en solklar filmning. Det var flera i Häcken som reagerade kraftigt här. Ja, visst är det kontakt, men nog faller hon lite enkelt här. Falk dirigerar sin mur där med Stina Blackstenius och Mijatovic. Macario drar den där mot mål, men utan akkuratess. Ada Hegerberg gör sig redo. Det kan bli ett inhopp på en dryg kvart det här. Stina Blackstenius. Blackstenius gör en dragning till. Kan hon avsluta? Blackstenius! Ja, det är en bra aktion. Som slår hörnan, deras andra för Häcken, och den fångar ju Ender hur bra som helst. Nu då, Blackstenius. Ja, den stöttar upp på handen, tror jag, på Blackstenius. Det är frispark. Det är lite otur också. Den bollen skickas upp sig där från Henri.
supportar Larsen. Spelet går vidare. Mijatovic. Väldigt skicklig med bollen, men det där är en jättefin brytning. Lyon har inlett den här säsongen väldigt stabilt defensivt med, just nu är det femte nollan på 8 matcher. Håller alltså nollan i mer än 50% av matcherna. Macario försöker trä in den där. Det regnar ganska mycket här nu, men planen håller ihop. Det är mycket bättre underlag idag än det var i lördags när det var damasens spel här. Nu känns det som att tajmingen inte riktigt finns där i Lyon. Det känns också som att de kanske börjar tröttna lite grann. Det är ett trippelbyte på gång för Lyon. Ja, Blackstenius var på väg i djupled den gången. Trippelbyte nu, eller om de väntar lite med det. Det är alltså Moroni och Hegerberg som kommer in. Och unga, talangfulla Lorin Baga. Moroni som startade senaste matchen. Absolut inte oväntat att hon kommer in. Nu är det dags för byte. Hela 3 stycken. Ellie Carpenter lämnar. Moroni alltså in. Och så ut med Macario och in med Ada Hegerberg som är tillbaka i spel. Vilken sekund som helst nu. Så även Daniel van de Donk får kliva av. Ada Hegerberg får faktiskt applåder här från Häcken-publiken. Tidigare Göteborgsspelaren van de Donk alltså utbytt. Blackstenius. Det är nära att Kaneryd kommer igenom. Här är Larsen och sätter press. In i boxen.
Sköldberg. Holmes. Stenius lyckas inte hitta rätt till Kaneryd med den passningen. Och här är Henry. Utan problem. Ja, Lyon är på väg att spela sin fjärde match på svensk mark utan att släppa in ett enda mål. Lyon som alltså åkte ut i kvartsfinal förra säsongen mot PSG, då på bortamål. En bortamålsregel som inte finns längre. Kontrollerat den här matchen efter att de gjorde 3-0. Ett mål som kom i 53 minuten avgjorde den här matchen ganska tidigt, får man säga. Och en tuff start för Häcken. Hegerberg finns centralt. Låg boll in. Gevits före. Elfte hörna nu. Och den här slås av Baja som vanligt. Trots att hon bara är 21 år så har hon vunnit ligan 3 gånger och Champions League lika många gånger. Jennifer Falk stannar inne på linjen. Egorola passar hemåt. Moroni klarar det. De har gjort en liten rockad här nu på planen där Moroni har tagit vänsterbacksplatsen. Blackstenius. Blackstenius spelar in och där är Endler. Det måste till ett ännu bättre inlägg för att det ska resultera. Ja, Blackstenius på väg att gå mållös här. 14 mål, 10 assist har de mäktat med i Damallsvenskan. Just nu mållös här ikväll mot tuffast tänkbara motstånd. Ja, nästan till i alla fall. Barcelona hade kunnat vara ett ännu tuffare motstånd. Så kommer nästa hörna från Lyon. Byte. Och här är Elin Rubensson framme hos domaren och tycker att det här tar alldeles för lång tid. När den här bollen slås in så går den över alla. Och Rubensson kommer först. Lägger den för Kaneryd att löpa på, men Cayman är där. Moroni. Cayman. Kaneryd. Bra spelat. Nu kommer Holmes. Hon spelar in till Blackstenius. Nu är det öppet för Larsen. Blackstenius till Stine Larsen. Nej, hon lyckas inte. Det där är ett bra läge.
med häckelmått mätt. Och byter nu när Kaneryd lämnar och in med isländskan Sommers. Tilsa Sommers som kom till Häcken på provträning från början här inför säsongen. Då hennes pojkvän värvades till herrlaget i Häcken. Och efter den provträningen så var hon så pass skicklig att Häcken ville skriva kontrakt med henne. Barsha får lite ont men på väg upp nu. ...4104 åskådare på plats. En jättefin siffra. Den här arenan som tar in ungefär 6200 åskådare. Också. Och så är det Larsen som gör en fin sak där. Får en frispark. Det blir en varning dessutom här på Damaris Egrola. Den spanska landslagsspelaren. Han har i för sig bara gjort en landskamp 2019. Vi Andrine Hegerberg på plats med familj för att se den här matchen. Andrine Hegerberg som också gammal Häckenspelare. Mijatovic chippar in den där. Det är bra läge om den hade gått fram till Larsen. Mijatovic igen. Rubensson är med. Mijatovic gör det själv. Henri täcker. Hegerberg med bollen. Hegerberg drar iväg i djupled. Nu vill hon ha den igen. Får inte till inlägget den gången. Vi närmar oss slutet på den här matchen. Lyon har kommit till hela 22 avslut. Häcken bara 6 stycken och Häcken bara med ett avslut på mål. Ja,
Stina Blackstenius. Tung kväll för henne. Ser ut att lämna planen mållös. Eggerola. Här Blackstenius. Henri uppvaktar henne väldigt hårt. Hon möter ju några av de bästa backarna i världen. Förvisso gjorde hon ju mål på Kanada i OS-finalen. Det var ju Buchanan också i backlinjen för Kanada, men då hade hon lite bättre understöd. Och Buchanan kanske inte hade lika bra understöd heller i det kanadenska laget. Oh, det är nära att den där bollen stoppas utav Blackstenius. Egerberg når inte, Gevits istället. Kurmark. Holmes. Kurmark igen. Bollen kommer bakom Ökvist där och så blir hon attackerad också, blir av med bollen. Eggerola till Hegerberg. Hegerberg tappar bollen men får frispark. Kurmark. Rubensson. Här är Henri. Ja, Lyon tar inga risker här. Men en av de stora höjdpunkterna här ikväll var ju att Ada Hegerberg fick göra comeback efter 20 månaders uppehåll på grund av skada. Rubensson. Eggerola. Sista minuten nu av tilläggstiden. Buchanan. Hegerberg löper på den här, men den är för lång. Det är nästan ett brutalt uppvaknande här för Häcken. 0-3 är i och för sig inget mardrömsresultat, men ingen snack om vilket lag som varit bättre här ikväll. Och Lyon vinner den här matchen fullt rättvist. Lite naiv start ifrån Häcken. Lite väl offensivt.
och såklart slarvet som ligger bakom 0-1 målet. Och domaren sätter pipan i mun och matchen är över. Lyon besegrar Häcken med 3-0 och Lyon har fått en drömstart på Champions League-gruppspelet. Ja, tuff start för BK Häcken, desto mer glädjande för Lyon som besegrar Häcken här inför över 4000 åskådare. Jennifer Falk hade en tuff kväll, fick släppa in 3 bollar och fick dessutom ta emot en väldigt tuff smäll i den första halvleken. Skönt att hon kunde spela vidare dock. Målskyttarna i den 10:e minuten, Malar. I den 47:e, Macario, som nu för övrigt har gjort 6 mål på de 6 senaste matcherna. Och sen ett självmål från Larsen, dessvärre för hennes del. Får vi väl ta och säga att det var. Måste vara tråkigt att få göra självmål här på hemmaplan. Här ser vi några av danskorna som talar med varandra. Larsen och Signebron. Och Häcken får ladda om. Nu är det Vittsjö som väntar i helgen. Och sen den 14 oktober väntar Bayern München på bortaplan. Ada Hegerberg tillbaka. Det blev en dryg kvart för henne på planen. Och någonting som vi hoppas på att få se mer utav. Hoppas hon kan komma tillbaka i gammal god form. Vi tog också med oss att det var mycket publik här på plats. Och vi hoppas att det här kanske kan bli en ny standard inom svensk fotboll inom kort. Med så här mycket åskådare på matcherna. Vi ska alldeles strax börja runda av härifrån. Jag heter Marcus Bylund. Tackar därmed för visat intresse härifrån Göteborg. Fortsätt gärna att följa vår bevakning av Champions League här på DAZN. Ha nu fortsatt trevlig kväll. We'll be right back.